Hej och välkomna till Sundhult igen. Ni som har följt oss och sett vårat strul som vi har haft med frontlastaren är kanske lite nyfikna på hur det har gått. Och fortsättningen kommer nu i den här filmen. Häromkvällen så fick vi lite halm levererat utav Andreas Måttgård. En bonde som driver ett regenerativt lantbruk kring Slöinge. Och då passade han på att ta med en manometer så att vi kunde felsöka lite. Är denna halmen från dig? Från... Jag tror den är bärgad på typ några av mina pappa, alltså min pappas fält eller så. Det är typ Obord och Vasta där vi håller till. Vad sa du i? Obord och Vasta typ. Vasta? Ja. Ja, det känner jag inte, nej. Ågård heter ju, ligger ju överallt så att ja. Det är... Det är typ när du är i Slöinge. Ja. Grann här ut mot kusten. Mm. Så... Så kör man ju över en å där. Gissningsvis så är det ju bärgat på något av de fälten där precis efter ån. Ja. Så det är susål man passerar där. Mm. Får man ut fasta raka sen. Mm. Nej, det ska väl bli bra, men ska jag göra så att jag backar tillbaka så lägger vi dem på gräsmattan där precis framför tanken. Mm. Så jag tänker detta är returen. Tänker jag. Och det är trycken gissar jag. Jag är inte helt säker på det. Nej. Sen ser ju detta ut att vara någon form av retur också. Det står out där ja. Ja det står till och med. Ja på... in. Så det är ju tryck. Sen är de bägge returer tror jag på olika sätt. Jag kan inte riktigt förklara varför. Mm. Ska vi testa och koppla in den och se vad den ger för tryck. Men det var tilten du sa som var svagast. Ja. Ja. Jag tänker mig att bägge är lika svaga. Men att tilten kan upplevas som svagare för att den ska liksom jobba tuffare eller så. Ja. Alltså jag menar den var ju, gick ju inte att lyfta. För att lyfta den så fick jag ju gasa så inuti. Ja. Men tilten så lyckades jag inte, hur mycket jag än gasade, så hände det ingenting. Däremot så lyckades jag ju klämma balen. Mm. Inte lika mycket kanske som vanligt, men ändå tillräckligt för att kunna lyfta den. Ja. Lite grann då. Ska jag testa att koppla in denna på någon av dem? Så då mäter vi... Om du testar och antingen kör med klämman eller tilten. Ja. Så får vi se lite vad den ger för utslag. Mm. Mm. Vad ska vi se här? Jag lyckas, jag ser inte knappen. Jag öppnar den nu.
fett, eller? Alltså, det var när du var va? Okej. Okay. Ja. Då hade du låg så gav det inte så bra, men jag tänkte att vi kan kolla det på år. Ja, för frågan är ju om... Då är ju frågan om det ger tillräckligt, för att vi tyckte att det blev ungefär samma funktion som vanligt när vi lyfte. Ja. Hängde ju på den där bara för att testa om den klarar av att lyfta tungt. Ja. Men det kan ju hända att den ger samma. Ja, det är så grova de kolvarna, så den är utstark även om den är svag. Ja, ja, precis. Ja. Ska jag ställa ner den i backen eller? Det är nog. Nu fastnade ju. Nu lossnade ju stoppvajern. Vad är den nu då? Perfekt. Det är klart att den ska släppa mitt i det hela. Så. Det gäller bara att veta var den sitter. Det sa ju Charlie också. Ja. Att det är ju en pump till. Och en liten pump till styrningen. Ja. Och sen. Den pumpen då. Mm. Men om det nu var. Om vi nu hade samma problem. Inget tryck där. Det är ju perfekt. Sätter vi tillbaka den. Perfekt. Nu kör vi ett litet test med denna där bak. Nu ska vi se. Sätter den i ett sånt. Får vi se vad vi får där. Ja. Men frågan är om du skulle ha gjort så som du gjorde innan. Och så spanar vi på trycket. Och är det ett annorlunda tryck här, då tänker jag, då är det ventilpaketet där framme. Ja, men får vi samma dåliga så... Så är det, kan det vara pumpen. Ja. Mm. Osäker dock, inte helt säker. Nej, men det känns ändå som en rimlig teori. Ja, jag gissar det. Ja. Varför vill den inte få något fokus då? Ah, den måste ha fokus på... Ja, men vi kör så. Ja. Gud, men, eller är den väldigt immig? Ja, lite immig kan den vara faktiskt. Ja. Inte ja, det blev fokus på ditt ansikte när du tog in det. Det är, okay. Det är därför den får fokus på ditt ansikte istället för... den vill ju inte ha fokus på manometern. För att... Då ska vi se här. Då är det gula då. Vi testar. Men då var det samma? Ja. Fram och bort? Ja. Mm. Då är ju frågan. Jag tror jag kan rycka den nu. Ja. Då är frågan om det kommer gå och... Vi skulle ju ha att köra... Vi skulle ju köra till slakt nästa vecka. Ja. Och då är det ju en vagn som man höjer med den här bak. Ja. Och frågan är ju om det är tillräckligt med tryck för att... För att höja den med en tjur på. Ja, den brukar ju vara lätt att höja. Det brukar inte vara något problem. Problemet brukar vara att sänka den. För den är ju, den har ju ingen aktiv åt det hållet. Så vi står ju där och hoppar. Vi har dagens liksom gympapass då för att få ner den. Och då säger vi alltid varje gång, vi skulle ha haft en solskensvarmare som var lite tyngre.
felet med frontlastaren kan ha varit enklare än vad man har trott. När vi öppnade en av de balarna som jag försökte flytta så var den sprängfylld med vatten. Så de var fruktansvärt tunga. Så det kan hända att det helt enkelt är för tungt för vad den här lastaren klarar av. Nu har jag testat här med en bal som är från första skörden på en av bitarna. Och då, vi ser här, sänker vi. Jag att detta är sista filmen om frontlastaren på ett tag och att allting ska fungera nu. Men det kommer ju andra filmer såklart. Och tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.